är vi på Södra Berget Bike Arena i Sundsvall och vi i familjen ska cykla här idag. Testa lite olika leder. Jag heter Hanna. Saga. Robin. Ebbe. Ja, men det här har vi ju längtat efter länge, så det här ska bli riktigt roligt att testa cykla här idag. Det ser jag verkligen fram emot. Nu kör vi. Södra Berget har blivit Sundsvalls stora nav för stadsnära friluftsliv och aktiviteter. Och nu har Bike Arena öppnat för allmänhetens cykling med slingrande flow trails, cross country stigar och enduroleder. Cirka 20 banor i olika svårighetsgrad där alla kan hitta utmanande cykling på sin nivå. Och Södra Berget Bike Arena är det perfekta stoppet för den aktiva familjen på sin semester. Ja, vi tänkte börja värma upp allihopa tillsammans på de gröna lederna. Vi börjar med där. Och sen går vi över på de blåa sen när vi är varm i kläderna. Let the journey take you where it wants to. We'll continue to find our way through anything we face. We got what it takes. Here we go. Det var jättebra uppvärmning, men jag skulle hellre vilja ha lite mer hopp och sånt. Jag är också väldigt sugen på något lite svårare. Nej, vi kör första biten tillsammans, först här femman, sen kan vi dela upp oss. Du, Saga och pappa, ni kör sjuan. Ja, nu tänkte vi dela upp oss i alla fall. Att nu tar jag och Saga ska köra en led och Ebbe och Hanna ska köra en led. Så nu testar vi att dela upp oss och se hur de... Och så får vi utvärdera sen hur det känns. Ja, men perfekt. Här delar det sig då. Du och jag, Ebbe, vi tar den här sexan. Så kör ni i sjuan. Bra jobb, Ebbe. Härligt. Vad tyckte du om den här? Bra. Och i slutet var den rolig. Pump track var den. Den är ju rolig hela vägen.
Ska vi kolla vad mamma sa är där någonstans? Ja. Så vi ska kanske drake med dem, trean. Ja. Vi provar sista med dem. Ja, det gör vi. Härligt. Då är det dags för dagens sista åk. Nummer 3, draken. Som är en blå led. En blå flowled. Och där hoppas vi verkligen på att se en fin utsikt över stan. Ah, titta! Här var ju en röd avstickare. Ja, men vi svänger av på den. Härligt, bra jobbat. Det var bra. Det här var ju grymt. Vad säger vi då? Om vi summerar en dag här på Södra Bergets Bike Arena. Ja, men om jag får säga min favorit av ledarna som vi har cyklat idag så har det varit nummer 6. Och nummer 6, det var ju en blå flowled där vi fick bra med fart, man kunde flyga lagom mycket över hoppen och så var det en magisk utsikt över havet. Alltså jag tyckte också nummer 6. Det var nice att man kunde få mycket fart och så fanns det många hopp och roligt och så var det ganska tuff. Det var en 10 av 10. Jo men min favorit var nummer 3, draken. För att det var väldigt roliga hopp och de var ganska stora och man fick bra flow och det gick ganska snabbt. Det är därför jag gillar den. Ja, min favorit var nummer 3, draken, för den var mest utmanande. Och där hittade vi också en röd avstickare som var, ja det var också en utmaning, verkligen. Så det här tycker jag vi gör verkligen, det här gör vi om, eller hur? Ja, eller hur? Hit åker vi igen. Ja, vill ni ha glass nu? Ja, såklart vi ska ta det.